Hej. Hallå, tjena. Här har vi Johan. Här har vi Abbe. Och här har vi mig. Idag är vi ute på en liten promenad. Vi ska göra en liten övernattning i skogen. Prova så att vi har någorlunda rätt utrustning inför våran kommande fjällresa. Låter det här intressant? Häng med! Hela veckan. Men det finns fortfarande vandrar, men man kan tänka på. Trött? Lite. Gött. Det är en kilometer kvar bara. Sen blir det tältplats. Så där. Nu har vi kommit fram till våran lilla halvö här. Här har jag varit förut och kampat. Men vi har aldrig tältat här. Här har vi bara bott med hängmattan emellan de här träna här. Så om ni känner igen er så är det därför. För här har vi varit förut. Ja, nu ska vi slå upp vårt läger. Så återkommer vi alldeles strax. Där borta bor Johan. Där bor Abbe. Första gången i eget tält. Oh, wow. Och där får jag bo då. Alldeles enskärver. Ja, så blev det. Vårat lilla läger. Det är så, Abbe har ju blivit så vuxen nu så han får väl sova i eget tält då, tyckte vi. Vi hade ju med det för säkerhets skull. Det går att sova två i det, men det blir trångt. Så vi väljer att han får ha eget. En lyx vi har, att vi kan ha så mycket tält. Nu ska det bli gott kaffe. Johan har med sig från Rosterit i Sätila, höll jag på att säga. Där bor han ju inte. Han bor ju någonstans i Västra Götaland i alla fall. Fretsla. Fretsla heter det ju. De har ett kafferosteri som jag berättade om en gång i en annan film när Johan bjöd på det kaffet. Det var väldigt gott. Nej, de säljer kaffe. Ja, de gör inte det själva där. De gör det inte själva. Men det kanske de har lämnat in ett recept som de har som eget kanske? Nej, det är bara att de har en jävla massa kaffesorter. Ja, okej. Okay. De har mycket att välja på. Ja, det är i alla fall en specialbutik i Fritsla då i alla fall. Jag skulle åka och köpa lite gott kaffe jag med, men ja. Vardagen han i kapp och ryggskott och förkylningar och allt möjligt så har jag Gevalia med mig som vanligt då. Men nu lyxar vi och dricker på Johans kaffe tycker jag. Och sen lagar vi mat, så vi syns om en liten stund. Tjabba tjena, hallå. Ja, som vanligt då när vi är ute och kampar så äter vi ju kött. Ja, och ni kanske sett förut. Öppnar vi den. Har vi lite. Vi får sätta den på lågt. Ja, men du vill ha upp lite värme. Ja, det räcker. Sätter vi den på lite låg värme, spannan. Oj, jävlar. I med lite olja.
ska vi ha lite peppar och lite salt. Börjar vi lägga på lite salt på köttarbeten på den sidan. Steka en i taget, va? Ja, det får vi göra. Ja. Och lite peppar. Så. Så får man köra den i två steg. Perfekt. Vi får nästan sänka värmen lite till. Det här blir bra. Ha. Så enkelt friluftslivet kan vara, Abbe, va? Sen har vi med oss våran kompis. Termacell heter han. Han är väldigt trevlig att ha med sig så här på turen. Knott och mygg försvann helt och hållet. Lite mer salt. Och lite mera peppar. Jag såg, jag hade inte mer peppar kvar. Jag har ingenting sånt. Jag skulle fyllt på den. Glömde det. Jag har så mycket blåström på flipparen. Ja, och så får man oljan i ansiktet. Det är jättebra när man är ute i skogen. Så en kille, han försökte göra det. Ja. Och sen så vände han på pannkaken när han inte var klar. Och sen flög på andra sidan och sen fick jag smeten i hela ansiktet. Ja, det är inte bra. Fy fan. Man kan skada sig rejält. Man får vara lite försiktig med den här, för den är övervikt åt det hållet. Oj, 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 vad det ska bli gött. Ja, nu har vi planerat lite hur vi ska lägga vår tur uppe i Kebnekaise med. Jag hade fram kartan här och tittade lite. Och har ett snöre som jag har klippt som är 2 mil långt då. Alltså inte så, utan på kartan 2 mil. Det är en ganska bra grej, för då kan man lägga den lite kring de krokar som leden går. Så ser man. Men det har du inte kommit på själv. Kan hända att jag har sett den någonstans. Men ni trodde ju jag hade kommit på ja, det. Ja. Jag var helt övertygad. Ja, men... Känner du om det är klart? Eller så att den inte, inte blir torr och seg? Ja. Okej. Okay. Aldrig hört talas om. Jag brukar köra att det bara komma blod och det här. Det är också ett knep man kan använda. Det är ett rätt bra knep. Ja, men för då vet man. Då har den vetat hur. Men annars så vet man när den blir för hård. Nu känner du att den börjar att hårdna lite. Om du känner på den nu. Ja. Så nu är den på gång. Så nu tror jag att vi ska köra lite på andra sidan också. Till en gång till. Och vi är bra stekyta där. Lite snabbare än att grilla. Ja, det tog lång tid. Men nu är det inte långt kvar. Sen kan man ju göra ett snitt i den här, så ser man ju. Jo, men det är rött kött, så ja. Det kan lika gärna vara rått. Det är lika... Ja, det är lika gott för det. Ja. Just det, då kan vi ju preparera den andra biten här så länge. Lite peppar på den. Nu skulle jag tycka att den är färdig faktiskt. Det är livsfarligt på den. Det är perfekt, va? Ja, jag tycker det är gott. Lite små. Jag är glad att jag får mat. Ja, du är glad bara du får mat, ja. Lägger vi den där. Den där. Då har vi lite mer olja. Lägger vi på köttbiten. Då gör vi om samma procedur igen. Lite peppar. Du började med salt förra gången. Ja, men det är markant. Det spelar ingen roll. Det blir bra vilket som.
Och medan denna går nu då. Då ska ju köttet helst vila 5-6 minuter då. Men det håller man aldrig tid med. Och som alltid när man är ute i skogen. Så tar man skräpet i en påse. Så lägger vi på lite vitlökssmör. Jag vet inte om den här syns här nere i brädan. Då gör den. Det vill jag göra. Den syns. Ägget. Så. En perfekt stekyta det blir. Det luktar riktigt gott nu. Mm. Jag vill gegga in vitlökssmöret lite här. Här får du en liten smockbit. Ja, det här är ju det är bara fantastiskt. Goddamn, vad bra. Du svär hela tiden. Ja. Video kommer bli gulmackad. Som mina livestreams brukar det bli. Här var alltså, vi har redan tjuvsmakat här. Och vitlökssmör som gör allt. Ja, det är så jävla gott. Fan vad gott. Nu fryser man inte som förra gången när man fick bara hulka in. Ja precis, men nu är det riktigt skönt. Nu ska vi käka bara så syns vi om en stund igen. Tyskland. Så. Nu syns vi dåligt här. Se, han har på lite lampa här med. Så. Jag kom inte igång med lampa. Så. Så, nu syns jag. Nu är det, vad fan var klockan nu då? 10:11. Nu ska vi snart gå och lägga oss. Abbe kollar på fotbollsmatch. Och vi sitter och tjatar skit här. Sitter fortfarande i shorts och ärmarna upprullade och vi är i skogen liksom. Du har det, ja, ja. Inte vi. Ja, men jag har det. Termocellen där, den gör ett fantastiskt jobb. Så folk som undrar om de verkligen fungerar. Här kommer ett tips. Den funkar bra. Och det är inte många bett man har fått. Det är något litet bett. Men det mesta var nog på vägen hit tror jag när vi gick. Som det. Ja, det var allt för idag. Syns vi imorgon bitti till morgonkaffet kanske. Godnatt med er. Godnatt. God morgon på er. Vart en fin natt. Svårt att sova. Lite luta lite åt fel håll. Men det är så det är. Ska det bli lite kaffe här och ska vi vakna till liv. Ja, det var kaffepåsen. Abbe vill väl ge ut till så. Oh boy, idag har vi inte blandat vår egen äventyrschoklad. Det var ju lite dumt. Det skulle vi ha gjort. Kaffefiltret då. Då har vi där. Det är fina när man bor så här vid sjön. Man har ju ingen begränsning på vattnet.
finns ju gott om det till sjön. Men jag såg det var torrt ute i bäckarna i skogarna nu. Det var inte några supermängder med vatten där. Så, men nu ser jag att jag måste ladda batteriet. Vi syns efter kaffet. Hej! Ja, många undrar ju också. Vad äter vi till frukost? Där la jag den. Müsli. Torrmjölk. Och så slår man på. Ja, det är 2 deciliter müsli. 2 matskedar torrmjölk. Slår man på ungefär 2 deciliter vatten. Perfekt. Bara äta med skeden rätt ur påsen. Ja. 7 kronor kanske. Varför gå och köpa för 90 kronor eller 65 kronor eller vad de kostar? När man kan göra dem själv. God morgon. Hur känns det nu då? Toppen. Känns bra, ja. Du är mjuk i ryggen nu bara, va? Ja, det kommer. Abbe då? Du har sovit gott också. Det har jag. Härligt, härligt. Och vi har kollat marken. Vi har inte glömt något. Ingenting där, ingenting där. Här satt vi åt. Ingenting där. Inget skräp, ingenting. Då sticker vi. Då går vi vidare. Här är ju den här kraftdammen, Abbe, som de här textilfabrikerna behövde. Ja, det blev lite regnigt nu. Syns vi lite i kameran, det är ju inga jättemängder, men det droppar lite hela tiden här. Jag är på gränsen som man skulle ta regnjackan på sig. Men det är så varmt så att man blir så jäkla svettig i den. Att jag tror vi struntar i det. Nu har vi kommit fram här till Lomsjön. Vi får se om vi kan ta en liten... ta oss ryggsäckarna i 2 minuter och dricka lite vatten så Abbe får en liten paus. Han kommer här som en trött blöt hund. Men det går bra ändå. Ja. Ja, vi fick ta på oss våra regnjackor. Det slutar inte regna. Vi är vid det här fina lilla vindskyddet här i Lomsjön här. Här har jag faktiskt lagat mat och gjort massa grejer flera gånger.
Abbe varit med också. Ska du hänga på dig i ryggsäcken då så vi kommer hem? Stryper dig. Perfekt. Ja. Då drar vi. Och där var den här turen gått mot sitt slut. Ja, det har varit trevligt. Lite blött den sista kilometern. Annars jättebra. Jag må fixa med allt som behöver fixas inför resan här. Så syns vi i nästa film. Ha det bra så länge. Hej. Vill du säga hej då, Johan? Hej, hej. Abbe. Vill du säga hej då? Hej då.